Någon som har målat för oss. Kan vi få hjälp av säkerhetsvakt här? Jag måste fråga, hur gammal är du? 11. Vad heter du? Julia. Vilken jävla lyx. Mamma tar med Julia på Hårdrocks konsert. Jag fick inte gå på Hårdrocks konsert när jag var 11. Titta där. Ni är bäst och så ett sabbatom. Det är det jag säger. Hårdrock är för alla, inte bara medelålders lönnfeta män i kammarbyxor. Det är helt underbart. Vet du vad, Julia? Du ska få ta en liten souvenir som du har målat så fint. Så ska du få mina solglasögon. Jag vet inte vad jag ska säga, mina vänner. Återigen, tack för en fantastisk afton. Jag hoppas vi syns igen snart.